Hej och välkomna! Som ni säkert har märkt så har vi gjort en hel del förändringar. Vårat riktiga nya namn har kommit fram. Ja, det känns schysst. Väldigt schysst. Vad heter vi? Nu heter vi Airsoft-specialisten. Så Airsoft-kiosken stänger sina portar och Airsoft-specialisten öppnar. Fast ni gamla kunder behöver inte vara rädda för det. Vi kommer fortfarande finnas kvar på airsoftkiosken.se en period. Ni kan även nå oss på airsoftspecialisten.se. Och vi kommer successivt att gå över med allting till Airsoft-specialisten. Så vi kommer hålla samma anda lite som vi pratade om där också. Vi kommer fortsätta hålla samma låga priser och förhoppningsvis samma goda kontakt med er spelare där ute. För det är vad det handlar om för oss. Vårt motto i allt det här är ju med spelaren i fokus. Ja, för vi vill fortsätta samma anda som föregående ägare. Och apropå det här med ägare så blir det att jag presenterar mig själv som Mikael. Jag är grundare. Men jag är inte bara grundare, jag är spelare också. Och spelare är ju det som både jag och David har lagt som fokus. Och David? Ja, jag kommer vara marknadsansvarig. Jag kommer titta mycket på nya produkter som ni ser här. Mycket nya saker vi tar in i lager, mycket saker vi kommer testa själva. Det kommer inte bara vara jag, mycket kommer testa grejer här också. Våra första sponsrade spelare kommer testa lite grejer. Jag kommer ha mycket kontakt med er där ute. Jag hoppas på att kunna få mycket mail med feedback och saker ni tycker vi ska ta in i lager, saker vi ska testa själva. Det är jag väldigt taggad på. Så det är mycket kontakt med er spelare och mycket check på lager och sådana saker. Och var framförallt inte rädda att ställa frågor, för det är vad ni kan ställa till David. Ställ alltid frågor om våra produkter. Och sen om vi pratar om sponsorskap så kan ni prata med mig. Men det tar vi lite senare. Precis. Och vår första sponsor, vad heter han? Fenris heter han. Fenris. Fenris kunde tyvärr inte vara med hos oss idag. Men han är med oss på en länk som vi lämnar över till Fenris. Ja, varsågod Fenris, kör på. Jag tackar för ordet. Jocke heter jag, eller Fenris som heter på Instagram och i laget. Mitt lag är Team Inferno, där har jag plats 14. Min spelstil är lite varierande. Jag spelar både Speedsoft som ni ser här och Sniper. Även lite Abomination med AK5S där då, som S står för smask. Jag bor på Orust och är ordförande i Orust Airsoft-förening och Loftet Airsoft som ligger på Vargön. Mitt uppdrag här, om man ska säga, är att recensera saker och vara allmänt skön på banan och utanför banan. Är det någonting ni undrar så är det bara att skriva någonting eller tjoa på mig på plan eller vad fan som helst. Så hoppas jag att vi möts där ute någon gång. Tack för mig. Och till er. Ja, där hade ni Fenris. Ja. Och nu skulle vi titta lite närmare på den produkten vi pratade om också. Vi har ju tagit in ganska mycket nytt i lager. Vi ser rätt mycket grejer bakom oss och på bordet här. Vi kommer börja med en liten kortare serie med reviews utav oss samtliga. Jag tänkte du kan ju tisa lite med vad du kommer gå igenom den närmaste. Varsk. En liten härlig picka som jag har här. En kopia av en high-klappa 5-1. Finns i olika färger. Finns med och utan rödpunktsikte. Ska bli väldigt intressant att få testa. Sen har vi Spekna Spekna Arms. Och detta är en Edge 7 som vi ska titta på. Den har en både gate och lite annat smått och gott som gate och MOSFET out of the box till ett lågt pris. Precis. Det är inte många bussar som du bara får det rakt av. Oftast brukar du behöva lägga till en bra betalning på det. Jag hoppas att den kan leverera kan jag säga. Jag är väldigt taggad på att se vad du får fram med den. Precis. Vad ska du titta på då? Jag är en sån här knäpp, kan man säga. Jag gillar lite udda vapen och sånt. Jag har varit på jakt efter någonting ganska länge. De flesta känner nog till den här. Det är Dan Wessons 8-inch revolver. Den är väldigt kaxig. Jag har tittat mycket på den och tvekat mycket för att den är så jäkla stark. Ja. Men jag har hittat en low power variant som kommer CQB out of the box. Det är jag rätt taggad på att testa och se hur det funkar. Så vi får se helt enkelt. Det ska bli kul. Jag har inte testskjutit den än. Jag är väldigt nyfiken på vad den kronar. Ja, det ska ju bli väldigt roligt. Jag siktar på dig här också. Boxen säger ju en jul. Ja. Då hoppas vi ju på det. För annars brukar den ligga på 2,4. Ja, något sånt. Mellan 2,2 och 2,4 jul. Så den ska bli väldigt intressant.
Och Fenris. Ja, vi tänkte att Fenris ska få börja med att ta en titt på en KP06. Ser ut så här. Det är faktiskt en high-cap-modell helt i metall. Så den har lite vikt till sig och den känns gedigen. Jag har inte själv testat den här än, utan vi tänkte Fenris var först på bollen. Sen ska vi ta en titt på det också, men ja. Lycka till Fenris, jag vill höra dina tankar om den här. Den känns bra i handen än så länge i alla fall. Ja. Och sen om vi ändå så pratar om produkter så pratar vi om att vi har en egen energidryck. Nu blir jag törstig också. Ja, precis. En egen energidryck har vi tagit fram. Det har vi gjort tillsammans med Smålandsvatten. Ja. Och den är vi väldigt nöjda med. Så den får ni gärna göra en recension på vad ni tycker om. Den är för övrigt sockerfri. Ja, vi har gjort det lite omvänt mot vad många gör där faktiskt. Vi börjar med att ta en sockerfri variant för det jag och mycket tycker om det själva. Ja. Och som vi sa tidigare, vi vill hålla saker i lager vi själva gillar. Vi ska framöver titta på en sockervariant också, men det är tyvärr ingen prio på det just nu. Såvida inte ni pushar oss då. Ja. Vill ni att vi gör en sockervariant så skicka mail till David och hur gör man det? Ja, då skickar man till david@airsoftspecialisten.se. Alltså ställ hur mycket frågor ni vill. Gärna sådana här kluriga frågor som ni säkert tror är dumma, för då får jag lite roligt att göra. Ja. Och vill ni prata om sponsorskap då kan man skriva till mig då. Mikael@airsoftspecialisten.se. Där har ni båda våra mailadresser också. Är det något speciellt vapen ni vill att vi ska recensera någon av oss så skriv det för all del också. Och var inte rädd utan skicka förfrågningar. Alltså vi är öppna för det mesta. Så är det. Vi har haft mycket fokus på vapen nu. Vi tillhandahåller ju mycket olika saker också. Vad det gäller tillbehör som gas, som lampor, attachments. Alltså som ni ser bakom oss. Vi har tagit in ganska mycket till start. Saknar ni någonting återigen, hör av er. Men vi kommer gå igenom rätt mycket. Mycket är uppdaterat på sidan. Mycket uppdaterat och det kommer fortsätta så uppdaterat. Apropå på gas, en klassiker som alltid håller. Ja, så har vi tagit in en variant jag gillar, en lite större flaska till Nimrodden. Tycker jag är väldigt fin. Det är klart att du gillar, men för den som gillar det ännu större så finns det ju skillnader. Det är bara för att den är störst, eller hur? Självklart. Nej, men som sagt, sortimentet ska vara lite brett. Men bara för att vi inte har det så innebär det inte att man inte kan fråga. Vi specialbeställer jättegärna åt er. Ja. Så ser det ut. Så ser det ut. Och vi slår snart upp portarna här också. Jajamensan, då portarna slås upp. Den 13 december slår vi upp portarna. Så frågan är, fira Lucia eller köpa massa utrustning? Alltså det är upp till er, ni kan ju kombinera också men ja, ni vet. Som sagt, det kommer mer information både på Facebook och Instagram efter den här videon har lagts ut. Och då kanske kommer några andra små teasers ju närmare vi kommer startdatumet. Och nedanför, kommentera jättegärna, dela om ni har lust med det, om ni tycker det verkar vettigt. Men framförallt kommentera gärna om saker och ting här också, så att vi får se vad ni tycker och tänker. Ni ska vara med från start, så enkelt är det. Varmt välkomna, gamla som nya kunder, till Airsoft-specialisten.